Tjena som Johansson här och välkommen till min Minecraft här på min kanal. Och jajamän, vi är i mitt Tivoli. Det är vi. Jag har byggt en, vad heter det? Skitful såhär, pariserhjul. Jag visste inte hur jag skulle bygga. Och sen bara byggde jag och så blev det skitkast. Men jag tänker faktiskt låta det vara så. Och där är jag faktiskt klar med den också. Helt klar med den. Faktiskt, den är inte till för någonting speciellt, det är bara typ utprynar att det ska finnas mer att se. Titta, oj, mina lådor kvar, ja. Just det. just det. Det är bara sten här typ. Och massa jävla silver. Så här ser det ut just nu. Jag satte faktiskt en gång här också så man kan gå ner och titta om man vill. Jag vet inte varför man skulle vilja, men jag tycker det ser ganska bra ut på håll. Om man står precis nära så är ju nästan ingenting bra ut, men om jag står här och så typ med översikt, jag tycker det ser rätt bra ut faktiskt. Jag tycker det. Jag tycker det jag tycker det ser ganska helt okej ut. Förresten, jag ska ta med mig de här grejerna. För jag kommer nog behöva sten till mitt nästa bygge. Ja, just det, jag fick hugga skit mycket obsidian. Alltså verkligen as mycket. För att det var verkligen hur mycket som helst. Och jag har två hinkar med vatten här som jag har fått använda väldigt mycket. Vi kan nog titta kanske. Ja, just det, jag tror inte jag har tagit bort vägarna. Nej, kanske jag inte har. De här vägarna har jag inte tagit bort än, så det är inte helt klart. Jag ska ta bort dem sen också, men tror jag. Eller så kan de vara kvar. Spelar nog ingen roll. För där, den grottan där har jag inte utforskat klart. Men de tog jag bort på vägen ner där. Som ni ser här. Det är ganska mycket obsidian. Det var typ hela här och så var det typ över hela planet. Typ ända där uppe liksom. Ända ner till botten och så här var det obsidian. Ända där uppe var det obsidian. Det var helt sjukt mycket obsidian det var liksom. Och så är det bara en trappa upp med vatten här. Oj. Så det är typ bara det som har skett. Jag hittar inga diamanter. Inte en enda jävla diamantjävel hittar jag. Fan vad sur jag blev. Seriöst, och mina diamanter börjar ta slut. För jag gör ju verktyg hela jävla tiden. Men jag får försöka få tag på det på något annat vis. Det här var lite, alltså den här grejen jag gjorde här. Jag gjorde den här mest för att hitta diamanter och för att få någon utprynad, jag vet inte riktigt hur jag ska säga det. Dörrarna och det ska ju naturligtvis också växa. Men jag tänker inte ta med mig en jävla massa sten. För jag tror jag kanske kommer behöva det. Kanske. Eller jag lämnar nog stenen och tar med mig. De här. Och kol. Så jag kan. Lådor kan vara bra att ha. Vi lämnar det lätt. Oj. Så. Ja just det. Så. Ja just det. Njom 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 njom. Så. Går vi tillbaka. Ingen tillbaka kaka. För här borta. Jag är inte klar med det här stället än. Det här är ett ganska stort projekt jag har börjat med. Ni ser också att jag har lagt till lite trä här på sidorna. Jag tyckte det såg trevligare ut bland vägarna. Mitt nästa projekt i det här trivligt. Jag vet ännu inte hur stort det här trivligt kommer bli. Och jag kommer nog inte ha gräs sen. Jag kommer kanske lägga någonting annat här. Jag vet inte ännu. Men jag är inte klar på det här på långa vägar. Så att jag går in här. Och här får jag liksom vara med kistrum. Oj. Där kan jag inte ha den. Nu för nuet. Så lägger vi in det bara här. Jag behöver inte iron någonting just nu faktiskt. Jag behöver faktiskt ingenting på mig just nu. Det enda jag behöver göra just nu är att platta ut så att jag får den yta jag behöver. Och här är det faktiskt ganska bra som jag har tänkt mig. Jag vill ha en överblick. Jag var någonstans uppe och kollade överblick. Jag vet inte. Här liksom. Nej, just det. Skitsamma.
Här, för det går neråt här och det är ganska bra för att så jag vill ha det. För att jag tänker, jag tror jag berättade i ett annat avsnitt att jag gjorde som jag tror det var ju typ jag vet inte riktigt vilket avsnitt det var nu. Men i alla fall, det ska vara typ två väger trappa ner, tror jag. I alla fall, skitsamma hur det kommer se ut. Här nere ska det vara vad heter det? Gud, jag tappar bort vad det heter. Isbana. Problemet är dock hur jag ska få tag på is. Men det kommer vi till senare, för att jag vet att det finns is någonstans, men vi får helt enkelt ta det sen. När jag är klar med hela ytan jag verkligen behöver. För att jag vill bli klar med allt, liksom att ytan är bra innan jag ens börjar. Så att jag tar bort det här lite grann också. Åh, jag älskar det här. Hoppas det blir bra, det jag håller på med nu. Jag har ingen aning. Jag går just nu bara på känsla och liksom hoppas på att jävla hoppas det blir bra, typ. Jord är bra. Ska vi se? Jag vet inte riktigt, för det ska gå ner. Det ska det göra. Men det ska gå typ platt ner. Så jag kommer nog använda cobblestone till det mesta här nu. Jag vet fan inte hur jag vill ha det bara. Vilket plan är huvudplanet vi ska vara på i frågan? Här är nog huvudplanet som vi ska vara på och bygga på. Så att jag behöver klämma ihop bergen så att de ligger tätare till varann. Det känns som det enda jag gör på den servern är att platta till berg. Eller fixa till berg. För det är så jävla mycket berg och jag gillar mer platta ytor. Jag har sagt också tidigare, men tidigare video. Så att det blir att jag vet inte, jag har en bild i huvudet, det har jag. Jag ska bara försöka få den på rätt sätt. Så att sen andra idéer som jag har haft, oj. Typical Bovalia, att det börjar regna. Bovalia. Att det börjar. Nej, men jag gjorde ju dag, jag är rolig. Jag gör alltid fel. Skitsamma. Jag vill inte ha monster ändå, så att det. Och jag avskyr monsterna. Jag har funderat så många gånger att stänga av dem och vi har haft av dem på servern. Jag funderar på att stänga av dem igen. Men då funkar ju inte att få vissa grejer. Men jag får se. Jag låter ju monstren vara på. Eftersom att kunna få vissa mineraler. Eller vissa grejer som inte går att få annars. Men jag vet inte. Jag tror det är bra att de är på. Bara att jag inte gillar dem. Jag är inte jättemycket för fighting eller sånt. Att hoppa till. Det kanske är roligt att se på. För jag på senaste videon har jag skrikit till så i det helvete. Eftersom jag blev så jävla rädd på creeper som vill krama min rygg typ. Så att, ska vi se. Jag måste ha en överblick. Och all den här jävla jorden. Det är ju bra att vi har för jord, men jag måste se. För den ska nog gå härifrån. Kan vara bra. Hur många har vi? Tre? Två? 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 Jag tror det var tre. Okej, ja, men då blir det två. Oj. Oj. Bam, bam. Och så här ska det vara vägen. Fast jag måste göra mer sådana bricks då. Så här ska vägen gå. Hit då. Och så ska det vara sten där. Fast vägen ska gå lite längre fram. Och så här ska det vara en trappa ner. Så att jag får platta lite till helt enkelt. Så får jag hoppas att det blir bra. Jag får hoppas på det. Jag går bara på känsla just nu. Och jag, den grejen jag ska försöka härma, kommer inte ihåg hur den ser ut. Det gör jag inte. Så att jag går bara på känsla just nu. Och hopp om att det här blir bra. Helt enkelt. Oj. Oj. Ja, det kan vara så. Just, oj. Det där ska inte vara så. Det var onödigt.
Ska vi se. Ni får jättegärna ge idéer. Jag vill ha era idéer. Ingen har gett idéer och det tycker jag är lite tråkigt. Jag vill ha era idéer. Vad har ni för idéer? Liksom, jag har själv idéer som jag ska göra, som det här. Liksom, jag sitter där ibland, tittar på staden. Jag brukar göra så här ibland, att jag går in i game mode. Vad blir det? 3 blir det, va? Nej, 2 kanske blir. Game mode 3, var det 3? Ja, 3. Blir det? Oj. Så går jag upp så här. Och så står jag här uppe och tittar över här. Och så står jag och funderar på, vad kan vi göra? Vad kan vara kul att ha? Så har jag börjat med, jag har inte gjort så hela tiden. Jag har börjat göra så för att jag upptäckte att det fanns så. Oj. Så att. Så brukar jag, har jag börjat göra liksom för att liksom innefatta när jag väl har bygglust, så har jag lust att liksom, för jag är den som gärna vill utöka. Jag vill ha mer. Jag vill bygga. Ja, jag kanske, det här har jag säkerligen sagt i andra videos också, att jag vill ju egentligen klämma ihop spån, den lilla stan där borta. Jag tror vi har något mer. Ja, det, alltså jag vill göra så att allting hänger ihop, inte liksom lösa trådar. Alltså jag gillar det då, att det blir mer som ett och samma, och så blir det stort och mysigt och det blir jättehärligt att det finns typ massa såna här grejer. Jag tycker om det. Jag tycker det är kul. Så här får bli huvudplanet. Blomma, du ska väck. En fin blomma! Jag fick en blomma. Jag kan placera ut dig där. Så att. Och jag har sagt det nu. Eller ja, det har jag inte sagt. Jag vill nog ha. Alltså, vem som helst kan ju ansöka via. Alltså, ni skriver ju via min YouTube. Via meddelanden. Inte på någon kommentar under den här videon eller liksom sådana. För om ni vill ansöka. I sådana fall ska det liksom vara. Ni måste ha typ minst. Vad var det jag sa? Jag tror jag sa typ att ni måste ha i alla fall. Ja, 200-100 prenumeranter på YouTube. Och liksom seriöst. 200 blir nog bra. För att liksom då liksom. Ja. Alltså jag vet inte. Det kanske är fel av mig. Jag liksom utgår från det. Från just YouTube-prenumeranter. Men jag tycker det är ganska. Det är liksom på ett sätt liksom, har man bevisat att liksom, folk gillar ju vad jag gör och folk, ja, jag vet inte om det är fel om mig att